TV här med Roger Forsberg. Vi har lite nyheter om dig själv och din hälsa. Vad är det som föranleder den här videon? Ja, det är ju så att till att börja med så mår jag bra. Och det är inga större bekymmer på det sättet. Va? Men sen tidigare har vi ju hintat om att man under en rutinundersökning hittar ett kraftfullt blåsljud på hjärtat som innebar att en av mina hjärtklaffar inte fungerar som de ska. Va? Och, då blir det ju uppföljningar på det. Va? Och, jag har varit hemma i Östersund nu under det här korta uppehållet och gjort de här uppföljningarna med kranskärlsröntgen och andra varianter av undersökningar som man måste göra inför en operation som det här krävs. Då. De har väl fattat de besluten, min läkare i Östersund, Bosse Friberg, tillsammans med läkarna i Umeå på thoraxkliniken där uppe, att en operation ska göras i närtid. Och det är en stor operation, men det är en operation som är vanlig. Och man gör väl sådana varje dag antar jag, va? Men det är en stor operation och rehabiliteringen är ju inte jättelättsam, utan man blir borta några veckor efteråt och så vidare. Så att jag kommer från och med nu vara sjukskriven från mitt jobb här på heltid i Troja-Ljungby och återvända upp till Östersund och förbereda mig för den operation som kommer nu i närtid. Och ja, det är väl där vi är, va? Och sen så räknar vi kanske med att vara tillbaka förhoppningsvis i årsskiftet när allettan drar igång. Och för det första ska vi ta oss dit, det ska spelas om, va? Men vi har ju skapat oss ett jättebra utgångsläge. Men det ställer ju lite frågor. Hur kommer laget att tränas och ja, vad händer? Ja, det är ju, vi har väl bestämt oss tillsammans med sportchefen Daniel Håkansson då, som är ju ankaret i det här beslutsfattningen då, att vi löser det här internt, och det innebär att Johan Benke får ta ett större ansvar vad det gäller isträningar och förbereda laget för matcher tillsammans med Daniel Håkansson då, som kliver in som assisterande coach till Benke under den här perioden då. Och de har ju jobbat tillsammans förut, de jobbat tillsammans i kvalserien när Troja försökte kvala sig kvar i Allsvenskan senast. Det är två ETU-utbildade tränare båda två, så att vi har ett tryggt arbetssätt att luta oss emot här på alla sätt och vis. Och Johan kommer fortsätta att coacha backarna och Danne tar över coachingen på forward vad det gäller matcher och sen kommer jag att stötta upp med videoanalyser och det jag kan göra på distans då, via datorn då, tagga matcher, stötta upp med video, titta på saker i spelet etc. etc. Och som vanligt då, ha möten med Johan och Danne vardagligen då, men nu blir det ju via telefon då, så att det är så det är tänkt att lösas. Tror du att det kommer få någon påverkan på själva laget? Nej, absolut inte. Det är ju ett inkört. Vi har ju ett, jag och Johan har ju jobbat ihop snart 3 år, va? Och Danne också, men inte på isen då. Men vi har jobbat ihop i 3 år. Va? Och, det är bara att köra på, ja. och ändra när man behöver ändra, om man behöver göra det och så vidare. Som vi har gjort tidigare, va? Och jobbat kvar i samma anda. Och killarna är ju trygga med de här ledarna som har varit nära laget under mina nästan 3 år här nu. Och så är ju killarna vana att vara nära vi tre. Och, så att det är inget hokus pokus. Hur känner du själv inför det här? Blev du rädd när du fick beskedet? Nej, inte rädd. Men det är klart att man inte är van att vara under vård på det här sättet. Och det är mycket, mycket saker som man inte är bekant med. Men det är bara att gilla läget och åka med. Och det ska ju göras, så att det är bara att göra. Och sen tycker jag ändå läget kommer ju aldrig lämpligt när man jobbar som hockeytränare om det kommer i säsongen. Men trots allt nu så tycker jag ändå det kommer lite lämpligare än vad man kanske hade hoppats på. Vi har skapat bra läge inför fortsättningen med att ta oss till allettan. Samtidigt så är juniorverksamheten pausad där Johan Benker har sina stora sysslor på förmiddagarna, va? Så att han får också lite space här nu att arbeta med A-laget. Så att
den timingen är ju helt okej, om man säger så. Va? Det hade ju varit värre om det hade varit fullt race. Det hade vi ju såklart önskat, men förstå mig rätt. Det hade varit värre om han hade haft säcken full med HG-intagarna här och hockeygym och alltihop. Och då har ju arbetsbördan kanske blivit tuffare för Johan. Va? Men på gott och ont nu då, så är den ju lite smalare. Och med det så säger vi från Troja och alla Troja-fans där ute, vi säger stort lycka till och ja, vi vill se dig snart igen i båset. Ja, tackar.